vi vänder nu. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record. Vad händer? Nu ska vi på förhandsvisning. Inte vilken film som helst, det är The Nun. En film för liksom så här, före The Conjuring, före Annabelle, liksom det här liksom. Det är så här nunna som alltid ser varje. Det är så här på en tavla, om ni har sett trailern. Och hon är alltid med på de jävla, alla de där filmerna. Och nu så här kommer allt handla om The Nun liksom, nunnan. Det är en fett läskig film. Vi ska på förhandsvisning av The Nun, en sjukt läskig vet du, skräckfilm. Jag tror, alltså helt ändå, jag tror det kan vara en av världens läskigaste skräckfilmer typ. Eller? Som hittills gjort. Som hittills gjort, som går på bio. Så är det galet. Det här med min outfit. Jag vet inte, alltså senast jag var på en förhandsvisning, då är det så här röda mattan och grejer. Jag vet inte, jag drar bara så här alltså. Jag orkar inte klicka mig. Jag kickar så här. Jag kickar så här. Ska jag ta skinnjacka eller någonting? Jag har väl någon jacka. Okej, nice. Vi gör så här. Bam, all right. Så jag kickar den här. Minns du när jag köpte den här jackan? Mal of Scandinavia, typ så här innan. Jack and Jones. Jack. Nej, det var inte. Nej, det var River det. Island. Just det. Ja, men okay, det här är min outfit. Det borde väl funka. Eller? Det blir rätt nice. King Kong. Får köra för Doje Jesus eller? Nej, jag tycker jag ska köra Timber Race. Jag ska vara helt ärlig. Jag ska vara helt ärlig med dig som kollar på den här videon. De här skorna för mig som kolla mina fötter, de är rätt breda. Mm. De här är inte för mig jättesköna. Jag tycker inte det. De är snygga som fan. Ska jag testa dem? Jag har aldrig testat dem här, tror jag. Oh, what the fuck, det var ju lite. Vad tycker du? Alltså, de är sköna i början kanske, sen när det går lite i dem. Jag får såhär ont. Det är såhär någon konstig på sidorna. Ja, de är lite såhär. Nej, alltså vet ni vad, helt ärligt nu. Jag kickar bara mina vanliga vita NMDs. Det här är världens skönaste skor. Fan. Nej, alltså jag är helt ärlig. Det här är världens skönaste skor. Jag skojar inte när jag säger alltså, det. Jag håller med dig. Typ, mina de här röda, de ser som trash nu. De är alltså, väger ingenting assköna. Men jag har annat. Jag har såhär. Det är som en strumpa, alltså det här är... Det är likadana. Nej, de har inte samma material som mig. De har inte samma material. Jaha. Jag har mer... Mycket skönare. Alltså, tro mig, de här NMDs som jag har. Jag kan lägga upp på skärmen just nu vad det är för NMDs. Och jävla vilken dålig knäpp. De här är världens skönaste skor. Och det finns ingenting som kan säga emot det här. Så jag kickar dem, jag skiter dem, jag har Jesus, humor, och allting. För de här är de skönaste. Och de... Nu har jag en liten fläck här. Men som sagt, ni vet ju, morsan, hon kan tvätta. Hon kan tvätta. Hallå allesammans och välkommen till en ny vlogg på YouTube. Väldigt kul att ha just dig här. Glöm inte att lämna en like och en prenumerant på kanalen som ser inga videos i framtiden. Nu kör vi. All right, allihopa, vi bara välkommen till en ny vlogg också. För det gjorde jag aldrig innan i hallen där. Så välkommen till en ny vlogg, jävligt kul att ha oss emot fest bra. Vi är på väg nu och du kör fett långsamt. Och du håller på med luren medan du kör bil. What the fuck? Jag får skit för jag har bälte på mig. För jag inte har bälte på mig när jag åker bil. Det du gör, det är fan värre. Du får alltid någon skit. Alltså, nej men vad fan, vad händer? Bion börjar 22.00, klockan är 19.20 nu. Men vi ska äta på vårt favoritställe BAP. Det är det enda stället jag äter på när jag är ute i Stockholm och äter restauranger. Speciellt hamburgare, för det är så jävla gott. Jag vet det, och som du märker har jag skaffat glasögon. För jag ser väldigt, väldigt dåligt. Jag spelar för mycket, det är det. Jag spelar för mycket, Minecraft. Så min mamma sa när jag var mindre att om du fortsätter spela, då kommer du få fyrkantiga ögon. Och ja. Vad hände? Jag fortsatte spela Minecraft och jag fick till slut fyrkantiga ögon. Men jag tyckte det var värt det. Helt klart värt det. Så... Ja, vadå? Du har en glasögonorm, det är inget fel med det. Passar inte i det. Okej. Okay. Ah! Vad äckligt det var att ta sig dem. Jag skojar bara, jag har inte glasögon. Jag ser väl bra, tror jag faktiskt. Jag ser jävligt bra. Gäller av självförtroende, förstår jag menar. Så vi ska käka på BAP innan, lite hamburgare och så vidare. Innan vi går in på biosalongen så man inte sitter där och mår dåligt liksom. Man måste ha en burgare i kaggen och liksom bara... Ett kommando. Oh. Håll käft! Avsluta. Tack. All right, allihopa, vi är framme i stan nu och jag såg Ernst där framme. No hands. Vad händer där? Fan vad fint sken det, eller hur? Det är asnice. Ja, what the fuck? What the fuck? De jag ska på bio med, det är Theo Håkan Karlman, det är Daniel, Dora, Gohari, Daniel vet han. Det är Linus Ernst, alltså Linus är Ernst. Han heter Linus, men vi kallar honom för alla Ernst. Alla har typ ett namn typ. Ja, men alla har ett namn. Och sen så är Alpsi också, han också på ägget. Så vi ska käka BAP innan nu, men Daniel jobbar tydligen till 20.30 som han sa. Säger han nu. Och vi ska vara där borta 21.30 så han kommer inte hinna äta. Nej. Nej, så vi får äta på BAP utan Daniel. Tyvärr Daniel, det blir ingen hamburgare för dig, men vi ska må gott i kaggen utan dig. Ernst kommer framme. Långt där framme. Är du taggad på att se nunna? Nej, alltså du vet, det är roligt att Linus och Theo, de är så här taggade och sånt. Alltså, vi älskar det här. Nej, alltså, med hand upp i hjärtat, jag klarar egentligen inte av skräckfilmer. Jag ska berätta en rolig grej nu. Du vet Annabelle när den kom ut? Okej, kör på det. När Annabelle kom ut,
Jag och mina två polare bokade. Vi trodde vi bokade längst bak, men istället så bokade vi längst fram, för vi var dumma idioter. Vi var dumma huvudet. Så vi satt längst fram på Annabelle. Vi sitter så här då. Högtalarna som är där framme liksom. Vi satt, det känns som jag var inne i filmen. Skärmen var här, högtalarna här typ. Jag satt så här och kollade upp. Jag satt med kepsen så här nere hela filmen. Och jag fick ju kolla på den sen hemma när den kom ut på Netflix typ 2 år senare, för jag kollade inte på den där. Jag var så rädd. Jag var på riktigt skiträdd. Men jag har typ lovat mig själv att idag ska jag försöka kolla på hela filmen utan att Vi skiter i han ska kolla kepsen på den. Bak hela tiden. Ja, kepsen bak hela tiden. Nej, vi tar kepsen istället. Jag lämnar in kepsen innan jag går in. Ja. Nej, men nu går vi och käkar hamburgare i alla fall. Det är gott godis. All right allihopa, vi har beställt mat nu. Jag beställde en pappastrami. Den är sjukt god. Jag beställde mammastrami förra gången, du vet den där toast-grejen. Så nu tog jag farsan liksom. Skillnaden på den att det var surkål på den andra. Nej, nu är det surkål på den här. Allting tog mammastrami, jag tog pappastrami. Vad tog de här grabbarna? De tog månadens början. Den här är Det var den jag åt här senast. Den är ruggigt god. Fast nej, jag vloggar inte när jag åt den. Nej, senaste. Jag vloggar inte, men den jag la upp på Instastory. Den här början är sjuk. Månadens burgare, är den bra? Finns inget bättre. Det känns som att det är alltid nya månadens burgare alltså, men... ja, man måste utveckla det, så inte folk tröttnar. Nej. Jag testar den är sjuk god. Svart, vad sa du, black garlic. Black garlic. Det är det som gör början. Det är lite det faktiskt. Men det är ju hela konceptet. Det är ju med tajero, osten och bacon och röd picklan. Den är väldigt balanserad. Otroligt god. Olé! Den här är tjena, hej! Läget nice. Anus, du är bra på rappa. Vänta, psych! Det här är en burgare du sent kommer glömma. Det är så. Jag hoppas det. Okej, jag tog en tandpeta i min mun. Den rätts av. Tandpetan rätts av. Tandpetan har fastnat. Och det är skitont. Det här nuddar min tunga. Förlåt för känsliga tittar och grejer. Nej. Tittar du då? Fy fan. Du är helt såhär svettig och lökig. Jag älskar tandpetare, men alltså jag kommer inte använda tandpetare på tag nu. När jag pratade bara hade det i munnen. Det bara trycks mot min tunga. Nej, GG från det. Hej. Yo, hej. Nu kom du. Tack. Ja. Tack. Vi har väntat på dig länge. Ja, jag jobbade. Ja, nice. Alltså jag sa att jag aldrig mer skulle ta en tandpetare eller på tag. Alltså jag har en ny nu direkt, alltså jag skiter i. Ni som vet mycket om mig, ni vet att jag diggar ju tandpetaren som fan. Det är liksom en lifestyle jag sent kommer lämna. En typ som aesthetic lifestyle, ungefär. Förutom att du har lämnat den. Sorry bro. Jag håller på att klättra ur den kretsen lite grann. Tandpetar... Den kommer han aldrig lämna. Den kommer jag aldrig lämna. Ja, exakt. Det är väldigt... Ja. Det stämmer bra. Tandpetan kommer aldrig lämna mig. Nej, jag och tandpetan, vi går hand i hand. Nej, exakt. Om du sitter fast i käften, då kommer han absolut inte lämna mig. Nej, jag vet inte. Tandpetare, det är, ja, tro mig, det är en lifestyle. Nu ska jag falla dra till bion. Vi tre sitter i mitten. Jag sitter längst ut med några jävla Gary. Ja. Jag sitter bredvid... Vi tre sitter tillsammans, för vi är de som är rädda. De där framme. Jag är fucking, jag konfirmerades i Italien. Jag har bott på ett fucking kloster med nunnor. Det roligaste. Ja, jag kommer med i filmen. Allting skriver till mig idag. Alltså, grejen är så här, jag är typ rädd för nunnor alltså. Ja, alltså mycket på filmen så här, jag bara nej. Mycket skit i så här. Okej, okay, alltså typ så här läskiga monster och sånt. Det finns ju inte, men nunnor alltså, det är fan inget skämt. Nej, jag blev inbjuden av ett företag som heter Wicked, tror jag, något så här skitnice företag som är bara dundergrabbar. I alla fall, jag blir inbjuden av ett företag som heter Wicked, tror jag någonting så här. Att se The Nun förhandsvisningen, den kommer ut nu på fredag. Nu är det tisdag, eller? Ja, det är det. Så en förhandsvisning av den filmen, jag fick ta med mig lite polare, så skitnice, tack för det. Big up. Så det skulle vara lite så här, jag vet inte om det var förmingen eller så här förgrej innan bion börjar. Det börjar 21:30 och filmen börjar 22:00. Så det är typ på väg. Vi ska vara där om en kvart. Den här filmen är bland de läskigaste, tro mig. Alltså, YouTube tog bort deras första trailer för att den var för läskig för att vara på YouTube. De la upp en ny annons. Jag fick upp den när jag kollade YouTube, bara this movie is too scary to have a trailer. Och ja. Det är slut. Så det här är riktigt läskiga grejer. Jag tror många ser fram emot den här filmen länge. Jag gillar inte skräckisar egentligen. Nej. Så jag kommer sitta och gråta. Vi har ett snabbt announcement. Vi har uppgraderat kamerautrustningen. Så här har vi en ny kran, så här gimbal. Precis. Som vi kommer att använda i våra vloggar. Vet du så kampanjen? Det är den där. Jaha, är det en remix? Wow.
Hej allihopa, vi står i kön här nu. Jag börjar känna spänningen krypa fram i min själ. Så jag vet inte vad jag ska säga. Vi får ta det här i efterhand. Nej, vi kanske aldrig tar det här, jag tror. Jag bara säger mamma och pappa, jag älskar dig. Vi är helt redo. Ja, vi är startklara. Jag har lagt in dubbeltuggummi allihopa. Du måste öppna den här nu. Jag kan öppna. Fan vad legendary. Fan vad legendary. Alltså jag har ju öppnat. Jaha, fucka sted. Han inte. Skrik då. Nej, vi får, skrik då. Vi gör om. Nej, vi gör om. Vi gör om, vad fint. Ja. Ni kommer skrika. Nej, det är bara du, Amanda. Det är bara du som skriker. Det är... Vi skriker mer. Okej, jag kan skrika själv, okej? Okay? Alpsteg! Nej, nej. Alltså, kan vi bara tagga härifrån? Tagga härifrån. Vad händer? Man ser du ingenting. Oj, oj. Ja, ah, nice. Ska jag sitta med ett kors här? Okej, okay, vi är i alla fall inne på biografen nu här. Det var världens läskigaste jävla entré här. Alltså, de har ju lagt upp så här kors och skit överallt. Ja, det är lampor och det är... Ja, ni hör ju musiken här. Och... Fan, vad mycket så här. Jag trodde typ att det skulle vara alltså, vi trodde det skulle vara ascringe, men det var fan mycket profiler. Profilhäng liksom. Ja, mycket profilhäng. Ändå fattas det ju Louise Nobel och Elsie liksom. Ja, och Erik. Askeri, Erik. Askeri också. Vart är de när man behöver dem? Ja. Måste hålla dem i handen liksom. Ja, Leffe. Jag sitter bakom dig. Han satt ett femradrum och reserverat. Leffe, om du ser det, shout out till dig. Shout out till Leffe. Men problemet är, Leffe har ju alltid reserverat. Han, är ju, han känner ju de flesta liksom. Ja. Så att han satt lite bättre platser. Så att vi sitter rätt risigt. Alltså om någon vet att Leffe skriver i kommentarsfältet. Alltså, ja. För vi vet inte. Men ja, skitsamma. Nu ska vi typ, ja, vi ska kolla på den här filmen. Jag ger en recension sen efteråt. GLHF. Vi syns om en liten stund. Hejdå. Jag vill inte alls glömma bort att också tacka så mycket till våra kära sponsorer. Alltså då tre vänner för glass. Varsågod. Hej. Vi är vänner nu. Grattis, vi har klarat filmen. Jag vill tacka min familj, Samuel som höll mig i handen, Dannes hand som har krossat min hand, och till de här korten som vi fick. Det är nunnan som har en liten skrift här bak. Se på nunnan. Ja, nice. Inte musik. Jag vill stampa på dem igen. Nej, jag borde inte bli en hund där. Vi skiter i det. I alla fall gott folk, vi har sett klart filmen nu. Det var typ den läskigaste filmen jag sett på bio. Lätt. Jag vet inte, vad var ni på kommentarer? Den var jävligt nice, bra handling. Jag var inte så jävla rädd jämfört med dig. Linus satt ju längst ut. Jo men det var ju typ det alltså. För att just den där jävla nunnan. Ja. Vi sprang runt, eller ja, det gick runt en nunna där inne under, alltså... Vid oss live där inne. Alltså det var det läskigaste jag varit med om. Helt ärligt, jag var så jävla. Och vi satt vid kanten. Och du hörde den prassla bakom duken där. Ja, jag vet inte. Och den rörde Theos hår. Ja, det var inga hårda väggar i salongen. Nej. Det var bara så här, och den tog på min stola bakom mig. Jag bara vände om. Ja, jag var så jävla. Ni får se en video från Snapchat här. Det var fett läskigt, jag vet inte, men det var fett bra gjort. Det var fett nice för hans visning, så tack för att vi kom och kollade på den. Fett nice. Jag ville sitta så här några gånger, men Alpsig rök bort kepsen och ville låna den, men det fick du inte. Nej. Daniel... Han såg bara en massa konstiga grejer. Daniel satt med luren och cringea hela tiden. Men jag vet inte om jag kommer kunna sova natt, men jag åker hem och försöker. Mm. Ut i skogen. Ut i skogen, tack och godnatt.